Okej, boys, för er som har missat, det är så här att den här serien heter Vägen till rivalerna. Följande regler är: inga FIFA points får användas till packs eller drafts. Jag får alltså inte spendera några FIFA points på det här kontot. 2. Jag får inte ta emot några coins eller skicka över några coins från något annat konto till mitt Road to Glory. 3. Jag får bara spela med spelare som spelar eller har spelat i följande lag: Arsenal, Chelsea, London Derby, Milan, Inter, Milan derbyt, FC Barcelona, Real Madrid, El Clasico. Så till exempel jag får spela med spelare som till exempel Messi, Ronaldo, för Ronaldo har spelat i Real Madrid innan, Messi spelar i Barcelona just nu. Jag får spela med icon som har spelat i de här lagen, till exempel som Henry, Vieira, Hullit, Cruyff, Raul, R9, alla de här spelarna. Så att, om ni tycker om den här serien, glöm inte att tumma upp och subscribe på kanalen om du är ny. Så kör vi igång avsnittet, let's go! Okej, boys, som ni ser här på skärmen så köper jag några Cancelos. Det här köpte jag eftersom att han skulle gå ut från packs, han skulle få en svart kort. Och jag köpte några för 16k, så det var jävligt nice pris för honom. För att jag vet att han skulle få en price range update. Sen någon dag sedan, eller igår, köpte jag även Milner för 600 coins, för jag trodde man skulle behöva dem till Once to Watch, eller till Play of the Month, Lucas. Och det behövde man också, och de går som ni ser på skärmen för 4k. Här blir han såld också för 4k, som ni ser nu. Jag tror han blir såld, men i alla fall, där blev han såld. Om ni frågar varför, eller om ni undrar varför jag inte får cammen här just nu, så är det bara för att jag är sjuk just nu och jag är ganska ont i halsen, så ni kanske hör att det är skillnad på min röst. Men lite längre in i videon så kommer ni se mig med lite stream highlights från min stream för några, eller från min stream. Och det är så här att ni ser mina investments. Jag sitter tradet här lite med vissa andra också, som jag har snipat och sånt. Det är ganska mycket sniping här för mig i början. Ni ser, jag sålde några Peter Checks. Jag sålde en Peter Check och eller tre Peter Checks, tror jag det var. Som ni ser, sen sålde jag några från Spurs, som ni såg. Och här såg ni att jag fick en SBC. Det är Champions League SBC. Man får ett garanterat Champions League-kort. Och man fick Aubameyang som lånespelare. Jag får använda honom till vår serie. Förlåt om ni hör på min röst, det är helt fucked just nu. Och ja, jag är sjuk som sagt. I alla fall, Weekly Objectives, så fick vi kontraktskit. Men i alla fall, skickade till klubb. Nej, det var en sån här till Premier League grej till tränare. I alla fall, vi går till packsen. Och så öppnar jag det här 2-player-packet. Med, tyvärr så kunde man, ni ser, det var något fel på den här. Man kan tyvärr inte öppna den. Man var tvungen att ta emot packsen. Så ni kommer inte se animation när jag öppnar. Och när det kommer ut så här blått och sånt. Men i alla fall, ni kommer få se här nu när jag öppnar packet. Eller vem jag får. Okej, här öppnar den. It looks like you have some items to deal with. Och här så får vi Subasic och Ospina. Vi får använda Ospina till serien, eftersom han har spelat i Arsenal. Just nu är han på lån. Så att i alla fall, det är det vi får använda i det. Det var allt jag ville berätta i den här snabbt, innan highlight-videon kommer av min stream. I alla fall, enjoy the highlights. Och så fan har det så jävla bra. Nej, men i alla fall, igår, jag sa till er igår att jag skulle sälja Cancelo. Och jag sålde honom, jag hoppas att ni lyssnade. Ni som hade honom. För att, shit, han har gått ner. Han har gått ner. Sen jag sålde hela mitt lag som jag hade. För att jag visste att det skulle vara packs idag. Och jag vet inte riskera någonting. Han har sålde jag direkt när jag såg att han inte var med i Once to Watch. Sen Peter Check. Ni som var med, oh my god. Ni som var inne i streamen igår. Alltså, shit. Och köpte Milner. Samtidigt när jag köpte Milner. Jag säger bara till er. Grattis. Welcome to the money. Money. Money, money. Vi köpte han för 600 coins igår, boys. 600 coins. Fattar ni eller? Jag vet att det var många som köpte honom med mig. För jag fick massa snaps, såhär videos när folk skickade till mig att ni köpte honom. Och GG, bra jobbat. Vi ska fortsätta med sniper den här streamen och sånt. Ska vi se hur vi kan gå för nu? Ska vi se? Vänta lite. Mm.
En sekund här. Alltså det är jävligt mycket profit fortfarande, men vad fan har hänt? Nej, jag har inte coins! Boys, gå in och köp! Åh nej! Jag har inte Ni ser, folk är sjuka i huvudet! Alltså ni... Boys. Gå in på marknaden, gör inget annat. Fuck matcher, gå inte in i matcher, gå inte in i Division Rivals. Snipa spelare, snälla! Oh my god, what? Vad fan har hänt med hans pris? En fråga, vad fan har hänt med hans pris? Vänta lite. Stopp. Boys. Jag har en fråga. What the fuck hände med hans pris nyss? Om ni har coins, köp det här kortet. Nu. Det här kortet, innan One Swatch kom ut, eller direkt när de släppte One Swatch, boys. Ni måste fatta det här. Det här kortet... Vänta, jag inte ringer. Jag ska bara starta igång min Skype på datorn. Det här kortet kostade på riktigt... Det kostade 55k upp till 60k. Exakt när de släppte One Swatch. Jag tänkte sälja. Okay, jag sa det till er igår att sälj när One Swatch kommer ut. För jag visste att de skulle gå upp som fan just den. Exakt under de här 10 minuterna. En viss 10 minuter, typ en 10-20 minuter. Så skulle de flyga upp i pris. Jag sa det till er. Jag kommer förmodligen sälja honom imorgon. Eller så kommer jag hålla kvar honom. Det är så att folk, när de ser att en spelare har fått typ One Swatch. Det som händer är att folk kommer gå in och köpa hans guldkort. Som Barnan sa precis. Folk kommer gå in och köpa hans guldkort. Vad händer då? Om alla går in och köper samma kort? Han går upp i pris, eller hur? Det är då jag tror han kommer gå upp som mest. Och det är då jag kommer sälja. Vi ser på fredag klockan 7. Det är då One Swatch kommer ut. Alla kommer gå och köpa Mahrez. Alla kommer hypa upp honom. Han har fått en One Swatch. Han kommer gå upp som fan i priset. Han kommer inte finnas i packs en vecka. Boom! Folk kommer och köper. Folk går in och köper. Han går upp. Och det är då jag kommer sälja. För att går han upp för typ 60k, 70k, sälj. Sen kommer han droppa lite pris. Lite sakta. Ner till 50 igen, 40. Och då köper man tillbaks. Går han ner i pris igen efter att han har fått sin One Swatch. Om ni sen börjar gå ner i pris, då är det dags att köpa igen, okej, boys? Då är det dags att börja köpa honom igen, om han går ner till 40k efter han fått sin One Swatch. Jag tror att han kommer gå ner efter att... Jag tror ni fattar vad jag menar i alla fall. Varför jag inte sålde, jag vet inte. Jag borde sålt, nu köper man tillbaka, förstår ni vad jag menar? Man säljer när man ser att han går till 50-60k, sen han kommer ner i, alltså han går ner i pris direkt efter. Varför? För att folk bara paniksäljer honom. Jag vet inte varför det har hänt, men... Han kommer fortsätta gå upp under veckan. För han finns inte i packs på en vecka. Eller på 11 dagar till och med. Men det är fortfarande så här lite profit, men inte. Han går upp mer. 100% går upp mer. Jag fattar inte vad fan detta. Jag vet, 44k är för fan ett skämt. Fan, ni har deras guldkort. Bara håll kvar dem. De går upp automatiskt under veckan. För att de inte finns i packs. För folk, man kan inte gå, det går inte att packa honom. Packa dem. Så att, bara håll kvar dem. Men alltså mina non-rares går för typ så här 1000 coins. Jag funderar på att börja snipa de här non-rares sen. Okej, nu kör vi då. Jag skickar idag. Ah, du byggde det laget bara. Nice. Kick off. Okej, tack så mycket. Vi får ett pack också. Nu kör vi då. Premium Gold Player Packs. Electrum Player Packs. Vi kör Electrum Player Packs först då. Eller vilken bäst? Ja. Electrum Player Packs. Nu kör vi. Eller Player Packs. Vad säger jag då? Dahoud. Okej. Okej, nu kör vi. Kom igen. Kom igen, EA. Ja, det är en board. En form! Oh shit, vi fick in en form av den där SPC:n. The fuck? Findlay. Okej, 75. 75 rated. Vi tar det. Vi går i profit på att göra den. Oh, Antonio. Okej, helt okej. Vi tar det. 40. Okej, 10k. What the fuck är det där? 40k. Antonio kan gå för något. Eller Arnautovic. Ja så. 85. Ah, han går för discard. Ingen idé att bolla honom egentligen. Jag tror inte han går upp så mycket heller. Discarda bara för 9k. Ta konsen. 30k nu. Han är snabbt. En grabbar.
Tjena Barre. Hallå. Hon sa hej, han sa oh, jävlar, du skrämde mig. Ram är live bara. Tjena Urmela. Jag vet, jag misstänkte det. Hallå. 18K, let's go. Du sätter dig ner och börjar snipa spelare, det är det alltså. Ja men, jag har inte, vad har du för krav på mig? Ja, om du vill göra coins på FIFA, jag har gjort 30K nu Rami. Och men, den där kan faktiskt nice. Fungera alltså. Det funkar amen. Fint. Vad fan är någon du är? Jag hade 10K okay. När din stream började Rami, när jag är typ 80. Ja, du ser, det tack vare mig. Det ser boys, ni hörde honom. När han började innan han gick in på min stream, han hade 10k. Nu har han 80k, det är fan sjukt. Åh, den här funkar jävligt bra. Okej. Snälla chatten, gå inte in och snipa. Okej, jag ber er. Rör inte den här spelaren. Jag kommer upp. Yes, let's go. Okej, boys, här har ni listan på spelare jag snipar, okej? Så slipper ni snipa med dem jag snipar. Okej, nu har ni listan där så ni kan se. Kom igen. Tackar. Let's go, 1 och 9, det är 2k profit på den alltså. Okej. Det är det man kan göra nu hur många gånger som helst. Oj, 800 coins, där har vi 2k profit, let's go. Ah, det är 10k profit redan bara på den här spelaren, nej inte 10 men typ såhär 6k profit bara på den här spelaren. På hur många minuter? 5. Så jag alltså, varje gång jag snipat den här killen för typ 2k har jag listat upp för 3 och 9. Och killen går för 5k. Ja, så det var så jag gjorde förut också med min. Så jag har snipat spelaren och sen skickat till andra så andra kan snipa honom. Ja, men, det var så jag gjorde med min förut också. Men det var därför de ligger kvar nu på marknaden på att han droppade i pris lika fort som jag gick upp. Jaha. Vänta, varför är det så för? Så lägger jag ut han under också så att de kan snipa han. Ja, så okay. Att han säljs. För om han droppar sen är pris igen. Yes. Det är 2-4 profit. Okej, det är något fel på hans pris, den här Hazard. Alltså, han bara går upp och upp och upp. Alltså, va? Nu kostar han typ 6k. Men va? Det här är jätterandom, alltså. Nu kostar han 7k, för vad? Han kommer inte ens upp på 7k. 20 minutes later. What fuck? Oh my, what? Idag hade jag fan 200k i transfer profit, nu har vi 400k. Ta det. Jag vet inte, ska man lämna in han kanske? Vad kommer jag om man ska göra han? Ja, lämna in han på den man behöver en topp, den här spelaren. Okej, så Maris har börjat gå upp nu. Oh my god, nej! Kolla sniper, jag missar! Kolla sniper, jag missar! Oh my god, det var ju för, oh my god. Bra, vad var det för snipe? Oh my god, Rami. Nej. Du hade fucking... Oh my god, Rami, på riktigt. Du får inte missa den. Vet du hur snabb jag var på den? Oh vad var det för snipe? God. Wants to watch Mares för 44k. Du hade gått 100. Du hade gått 100k profit, bro. Jag är tillbaka om några sekunder. Jag måste bara andas lite. Hur? Alltså det där är fucking... Jag kan inte fatta att jag missar detta alltså. Jag kan inte fatta att jag missar den. Men någon var tydligen snabbare än dig, brorsan. Det var exakt, kolla den blev gul också. Den blev gul, när den blev gul. Det betyder att man köpte samma... Gul, när den blir gul då är det så här exakt samtidigt. Nej. Åh, sin. Alltså jag skulle gå och kolla hur mycket han kostade. Jag försökte inte ens snipa honom. Det är då det alltid brukar hända. Jag kan inte fatta det sant alltså. Jag kan inte fatta det här skitet. Vilken idiot som lyssnar upp sånt. Så jag säger Palestina, get free from the Nina. Vi är Palestina from the Nina. För alla de som dödde jag ber en doa. Jag vet ni har det tufft, fucked up i dunja. För er jag ber en bön, fria Palestina.